Ni får hojta om det händer någonting. Det märker du. Nu skulle du ha ramlat ner. Ja, ja. Nu skulle du ha svängt. Lite hitåt. Upps. Woohoo! Jag klarar det. Nu kör han äntligen. Ja, det går dunderbra. Knak. Ska du åka med över bron? Du kan få filma inifrån bilen. Eller utifrån. Ja, jag ska bara jag filmar när Micke kör över här. Ramlar du ner? App, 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 app!